Tack så jättemycket för att ni kom till showen ikväll. Det har varit så jäkla roligt att spela den här showen med Cabaret Moulin, eller hur ska det vara? Verkligen, det har varit så sjukt roligt. Nu kör vi final! Nej men shit, vad ska jag säga? Kom, skynda! Hej! Alltså, vi är då dansgruppen. Okej, nu kör vi så det blir då sista dansen. Nu blir jag inte med. Cabaret Moulin.